Japp, här har vi alltså grodornas ställe, eller där grodorna brukar hålla till på sommaren. Och det är mer vatten här än det någonsin har varit, som jag har vetat om i alla fall. Dit någonstans, dit brukar jag kunna gå. Och det här på vattenytan, det är någon slags pollen ser det ut som. Och någonstans här ute bland i det här drypande landskapet, så hoppar just i detta nu omkring en groda redo att komma hit och lägga massor med ägg. Här borta förresten, när jag gick förra året, kom en tant springande. Oj, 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 vad händer här? Varför är det rörelse i vattnet? Nej, det kan bara vara att någonstans här under finns det ett utflöde, utan tvekan, från den här blöta ängen då. Aj. Jo, här borta ligger ett kolonilottsområde. Och här borta håller kolonisterna i alla fall till. Och här gick jag. Och en tant kom springande från kolonierna här borta. Och jagade fatt i mig. Och sa att jag fick inte vara här. För det här är ett privat område, sa hon. Och att jag är här just nu visar hur mycket jag respekterar det hon sa. Jag skrev förresten alldeles nyligen, idag faktiskt, om något som jag kallade för en våt äng. Eller om jag skrev drypande äng, eller vad jag nu skrev. Och det är det här jag menar. Det är hål överallt. Precis överallt ser man hål och jordiga spår. Och mitten på spåret här, en uppeten liten snäcka. Och ett hål, och ett hål. Det måste vara någon slags gnagare som håller till här. Kanske bäst att se upp så de inte knipsar av en stortå eller någonting. Alltså det här är på andra sidan grodstället, tvärs över en gångstig. Ja, i normala fall så är det här stället i stort sett uttorkat. Men inte nu, inte efter den här vintern. Och det här kommer nog att torka ut. Men frågan är om det här kommer att göra det. Det är så mycket. Så det är möjligt att det kanske kommer att att det kommer ligga kvar vatten här den här sommaren. I alla fall ett bra tag in på våren. Så det här kanske också blir ett grodställe. Och här har vi ett rör. Nu rider vi på kameran och kikar in. Titta ut.